1168, så vi dividerar 95. Vi har en annan penna då. Ja, ser vi? Nej, det gick inte. 95 dividerar med 100. Flyttar kommatecken två gånger, så får vi 0,95. B 32,5. 50 dividerar med 0,01. Förläng vi den med 100, därför det är hundradel där. Så får vi 1, 2. Så har vi 3250. Jag gör det lättare, lite fortare nu. Därför ni har lärt er lite grann nu. Så, två gånger. Därför det multiplicerar med 100. Och det här är dividerat med 1 naturligtvis. Så vi har 3250. C. Har vi 28. Dividerar med 0,01. Och det här är med 100, så förlänger vi med 100. 100 där. Så har vi två gånger. Så har vi 2, 8, två gånger. Det finns kommatecken där egentligen. Och sen två gånger. Dividerat med 1. Så har vi 2800. Är det bara till C? Ja, just det. Det är bara till C. Jag trodde det brukar vara till D.